Chipsmannen här igen. Idag är det en liten specialare. Jag har nämligen med mig två påsar från Island. Det är nämligen så att jag har en kollega på jobbet som är från Island. Och hon på ett av våra måndagsfika, för vi har fika på måndagar, bästa dag. Alltså specialfika med massa gott, inte det vanliga som man har jämt och så vidare och så vidare. I alla fall, hon hade med sig massa, vad ska man kalla, isländska godisar. Och förutom det också två påsar med isländska typ chips, ska vi kalla. Ja, chips säger vi nu i alla fall. Det är de här två. Det är oststjärnor och paprikastjärnor, eller ostastjörnor och paprikostjörnor, eller hur man nu säger. Stjörnursnack är de som gör det i alla fall, isländskt och bra. Och det är inte, jag ska inte säga att det är potatischips, eller alltså som vanliga chips. Nu vet jag inte vad de gör, de verkar göra som mjölgrejer, men det är ungefär som ostbågar i konsistens. Med skillnaden att det är stjärnor, och det är därför det heter ostastjärnor och paprikostjärnor och sånt där. Stjärnformade grejer, och som sagt så är de lite som ostbågar fast stjärnformade och smakar massa grejer. Nu tänkte jag recensera de här nu när man har chansen med lite isländska. Så är det bara att köra på. Lego! Först med oststjärnorna här. Nu har jag testat de här innan, men inte för er. Konsistensen då är ju faktiskt som ostbågar. Kanske inte lika knapriga som ostbågar, lite mer mjöliga, men åt det hållet i alla fall, ni fattar. Smaken är ganska kryddig, alltså inte kryddig som att den är starkt kryddig, utan som att det är mycket kryddor, känns det som. Nästan som någon slags grönsaksbuljong, fast ändå inte, men ni fattar vad jag menar med kryddiga, om jag säger så. Ostsmaken finns där, väldigt bra sälta i de här. Ibland kan jag tycka den här kryddiga smaken känns lite som soppa, fast ändå inte. Lite sådär. Inget negativt, utan de här är riktigt goda för att inte vara potatischips. Ostsmaken är, den skiljer sig faktiskt från den vanliga dammiga, tråkiga ostsmaken. Men den är inte supergod heller. Utan den är okej. Okay. Det som jag tycker är roligast här är snarare alla andra smaker som finns i de här. Det är mycket salt, vad ska man säga. Vi kollar här på innehållet, vi kanske kan tyda lite. Rågmjöl, kartoff, potatismjöl verkar det vara. Och solfröolja. Någon slags ostkrydda. Någon salt, någonting annat. Tomatsyra, citronsyra. Tomatsmak. Det ska vara lite paprika och någon beta-karotin-grejer. Ja, som ni märker så är det många kryddor här i, och det tycker jag kommer fram i chipsen. Och det är väldigt trevlig smak i alla fall. När jag checkar de här för första gången på fikat så pressar jag i mig hur många som helst. Det gick bara inte att sluta äta de här, riktigt beroende från kallade grejer. Men som sagt, de smakar många kryddor. Och en ganska angenäm ost eftersmak eller smak inblandad i det här. Ja, vad ska jag säga? Jag skulle nog kunna ge de här en 2,5. Tycker jag också de här förtjänar. Just för att det inte är vanliga potatischips så gillar jag inte ge mer. Alltså jag gillar inte ge 3 kanske, men ja, nej, 2,5 blir bra för den. Inte en 3 riktigt, men smaken är riktigt bra. Så är ni på Island, köp
sådana här oststjärnor. Eller de här paprikastjärnorna som vi kommer till nu. Nu glömde jag äta den här. De här ser exakt likadana ut. Kanske lite rödare. Fast nej, de ser exakt likadana ut. Men jag vet att de här paprikastjärnorna smakar lite annorlunda. Ja, de här är i princip, nu när jag jämför med ostpåsen, så är det som ostpåsen fast utan ostsmaken. Vilket gör att de här känns lite som en variant av lättsaltade chips fast lättsaltade skärdor eller någonting. Det är ungefär samma, alltså kryddningen är ungefär samma fast utan den där lilla extra som ostsmaken i just de där ger. Så de här blir ganska tråkiga faktiskt. Känner inte någon paprika direkt, eller paprika är ganska sött. Och de här känns mest bara salta och smakar själva liksom stjärnan och samma kryddning som den minus det som gör den där speciell. Så ganska tråkig ändå. Men ändå helt okej. De här, ja, nu förklarar jag det mesta med ostfärerna, men ja. De här känns tråkiga skulle jag säga. Va? Ja, köp oststjärnorna, köp inte paprikastjärnorna. För de här saknar någonting. Lite tråkiga. De här får nog en etta av fem chips. Just för att ja, det är inte potatischips. Och nu kändes de supertråkiga. Nu för att jag käkade osten före. Men vet du, det hade kanske kunnat bli något annat. Kanske 2 av 5 i så fall, men just nu vill jag i alla fall ge en 1 av 5. För de var, nej, tråkiga. Så kom ihåg, nästa gång jag är på Island, köp oststjärnorna helst. Det kanske det lär ju finnas fler smaker, men oststjärnorna var bäst av de här två. Och de kommer jag ihåg också att jag verkligen inte kunde sluta äta. Man bara, käka upp en hel skål typ, och så fick knappt någon annan på fikat. Ja, men det var det för de här två isländska snackspåsarna, för det är ju inte riktigt chips heller. Glöm inte att följa mig, gå in på min hemsida, klicka på klockan där nere och prenumerera gärna, gilla videon, blir jag glad av också. Kolla topplistan på hemsidan, där ska jag, borde jag uppdatera, men som jag alltid säger, men någon gång kommer det i alla fall. Så till nästa gång, ha det gött!